Idag ska vi prata om varför det är så viktigt att äta bra mat när du tränar. Det är oerhört viktigt att ha en bra och genomtänkt kosthållning när du tränar för att skapa så goda förutsättningar som möjligt för din kropp att kunna prestera. Och det kan ses som ganska enkelt i grunden. Men det kan också kännas väldigt, väldigt komplicerat. Så vi ska prova att reda ut lite begrepp och inte göra det så komplicerat utan göra det ganska enkelt. Lisa heter jag och jag älskar att äta och jag älskar att träna. Det är det bästa jag vet. Och vi tränar ju för att bli starka. Det är bra med träning, men vi ska också ha klart för oss och ha med oss i bakgrunden att den träningen vi genomför, den är också faktiskt nedbrytande för vår kropp. Och fyller vi inte på och optimerar våra förråd med den näring som kroppen faktiskt behöver, så riskerar vi att drabbas av kanske skador längre fram. Och där tycker jag att man ska prova och tänka lite på hur tallriken ser ut. Att träningen ska avspegla sig lite på din tallrik. Vi tränar ju alla för att bli snabbare, starkare och mer uthålliga. Och där ska vi också äta för att kunna träna. Inte tvärtom. Vi ska äta för att kunna träna, för att kunna prestera och också för att kunna nå våra uppsatta mål med en hållbar kropp som inte skadar sig. Vi äter ju för att vi ska få energi såklart. Det ger oss näring, men vi äter också med våra sinnen, våra ögon. Det är viktigt med mycket fina färger på tallriken. Vi äter för att det är en njutning och det är också någonting socialt att äta, en gemenskap i maten. Och här gäller det att göra val. Och de valen, de kommer ständigt, ständigt att behöva tas. Och här gäller det då att göra så omsorgsfulla och medvetna val som möjligt. Så att vi får den bästa påverkan och effekten på kroppen. En lyckad kosthållning, det är ju faktiskt en variation och en balanserad kosthållning mellan olika typer av livsmedel, olika typer av måltider och också olika typer av näringsgrupper såklart. Vi behöver näring och energi från både kolhydrater, fett och protein. Det är våra viktiga näringsämnen som vi inte kan gå miste om. Och tittar vi på olika livsmedelsgrupper så gäller det att ha lite kunskap kanske om vad man ska välja och framförallt när jag ska välja vad. Och det gäller att få en bra regelbundenhet och kontinuitet i det här med val vi gör när det gäller maten. Se det precis som med träningen. Du gör dina val med dina pass. Du ska göra dina val för att optimera maten på samma sätt. Äta rätt gör vi för att vi har massa olika processer i vår kropp som behöver den energin. Vi behöver en energiproduktion. Kroppen behöver energi för att bygga muskulatur, nerver, celler, uppbyggnad, men också för återhämtningens skull. Det gäller att träna i rätt mängd och också fylla på med energi i rätt mängd och vid rätt tidpunkt såklart. Och det är för att vi inte ska få någon form av muskelnedbrytning. Vi ska behålla vårt starka, fina immunförsvar som vi faktiskt får av en god kosthållning och lagom mängd träning. Vi vill ha en stark och hel kropp helt enkelt. Så ett noga planerande av ditt ätande. Precis som du egentligen planerar din träning så ska du planera din kost i förhållande till träningen. Det ska vara lika naturligt att planera veckans matschema eller energiplan för den delen, precis som du planerar veckans kommande träning. Och här gäller det kanske att hitta olika strategier för att tajmingen ska bli så bra som möjligt och
olika typer av träning kräver ju olika typer av mat helt enkelt. Absolut så täcker en allsidig kost, täcker ju in energibehovet och tajmingen av maten, precis som sammansättningen gör, för att vi ska få optimal adaptation av vår träning men också vår prestation. Så det gäller att anpassa ditt näringsintag till vilka tränings- eller tävlingstider du har, så att de fördelas väldigt jämnt över hela dygnet. Och här brukar vi prata om att man ska ha 2-3 huvudmåltider och även 2-3 mellanmål, så de är fördelade över hela dagen. Och som ni förstår, här krävs det verkligen en genomtänkt strategi och en grundlig plan. Och det är såklart utifrån dina egna förutsättningar. Här kan vi inte göra en plan som funkar för alla, utan utifrån allas individuella situation helt enkelt, med tanke på träning, familj, jobb, fritid och så vidare. Skulle det vara så att vi tränar 2 pass om dagen, vilket många av oss gör, så krävs det ännu mer planering. För här ska vi också ha in återhämtning mellan de 2 passen. Och då gäller det att fylla på med en viss typ av energi för att kunna leverera på pass nummer 2. Och precis som vi har olika faser i vårt träningsår, så tycker jag att vi ska tänka att vi har olika faser när det gäller vårt matår kopplat till träning. Vi har en försäsong, vi har vår tävlingsperiod, men vi har också en vila och en återhämtningsperiod innan den nya försäsongen sätter igång. Och här gäller det att anpassa vårt energiintag till vilken fas vi faktiskt befinner oss i. Det här är någonting som vi kan kalla för att periodisera vårt kostintag, precis som du periodiserar din träning. De faserna som vi ska titta lite på, det är en uppbyggnadsfas där vi faktiskt tränar. Vi kör vår uppladdning och vi kör vår återhämtning. Sen kommer vi in i en fas där vi ska optimera vår prestation. Vi ska formtoppa och kunna leverera och prestera. Innan vi går in i vår sista fas som är återhämtningen och vilan. Idag tänkte jag att vi ska kika lite närmare på den fasen som vi kallar för uppbyggnadsfas. Och då framförallt på uppladdningsmåltiden. Vi kommer att komma in på de andra faserna i kommande sändningar. Men idag är det alltså fokus på uppladdningsmåltiden. Här brukar vi prata om att någonstans mellan 3-4 timmar innan ditt tänkta träningspass är det dags för en måltid. Den måltiden bör bestå av kolhydrater. Och då pratar vi om långsamma kolhydrater. Och alltså inte snabba kolhydrater som en chokladkaka eller en kanelbulle eller någonting sånt. Utan vi behöver långsamma kolhydrater där vi får en långsam stigning av blodsockerkurvan. För att hålla oss mätta över längre tid och få maximalt med inlagring av kolhydrater eller glykogen i våra muskler. För att kunna använda det som energi sen under vårt pass. Skulle vi välja att äta de här snabba kolhydraterna i form av chokladkakan, då skulle vi få en ganska snabb peak upp av blodsockerkurvan. Men den skulle också dippa lika fort igen. Och då skulle vi känna oss trötta och ha ett lågt blodsocker i början av vårt träningspass. Och det är alltså inte optimalt. Den här uppladdningsmåltiden bör innehålla större delen av långsamma kolhydrater som vi sa. Och det kan vara allt från ett grövre bröd, gärna osötat bröd i så fall. Med något lättare pålägg som inte är så fett. Havregrynsbaserad måltid i form av havregrynsgröt. Kanske någon müsli med lite yoghurt. Någon overnight oats med lite färska bär. Ja, någonting i den stilen. Och vi kommer att addera lite protein här också. Just för att vi inte ska få den här muskelnedbrytande effekten som vi får annars av träningen. Så då behöver vi proteinet.
Nu undrar ni säkert om det är så att jag kanske har glömt fettet. Och fettet är ju en otroligt viktig energikälla. Men just i vår uppladdningsmåltid så vill vi inte äta för mycket fett. Skulle det vara så att vi äter en fettrik måltid innan vi ska träna, då ökar vi risken för att drabbas av mag- och tarmproblematik under träningen. Och det är inte roligt att behöva avbryta sitt pass för att magen inte vill vara med. Så det undviker. Vi ska alltså undvika fett i vår uppladdningsmåltid. Cirka 30 minuter innan sitt pass så kan man också fylla på med lite extra protein och kolhydrater. Och enklast här är nog allt att bara ta ett litet glas mjölk och en banan. Då täcker du upp det behovet på ett bra sätt. Jag tänkte att jag skulle ge er mitt bästa tips på min uppladdningsmellis som jag tycker är en riktigt, riktigt favorit. Och det är havrefrallor. Det är superenkla frallor som går snabbt att laga. Det är få ingredienser och massa bra näring i dem. Det är mycket långsamma kolhydrater. Det är lite fett och en hel del protein. Dessutom så är det inget vetemjöl och därmed glutenfritt, vilket är bra för mångas magar. De här frallorna, då behöver du ha 10 deciliter havregryn. Här brukar jag kunna blanda det vanliga havregrynet med ett fiberhavregryn. Det kan man ta lite som man känner, men inte för mycket av det fiberberikade havregrynet. Max 3-4 deciliter därifrån. Stavmixa det så att det blir ett fint havremjöl. Och så blandar du det med 1,5 tesked bakpulver och se till att det verkligen är ordentligt utblandat. Sen knäcker du 4 ägg i en skål vid sidan om och så vispar du upp de äggen. Jag brukar vispa de här äggen ganska ordentligt så att de blir riktigt fluffiga innan jag häller på det på havregrynsmjölet. Mäter upp 2,5 deciliter naturell yoghurt. Gärna en yoghurt som är 3% fett i. Och sen så blandar jag ihop det här till en röra. Det är synd att det blir en deg, men en smet som är ganska kladdig. Som jag klickar ut i 10 frallabullar på en plåt. Ugnen ska vara 225 grader. Och så mitt i ugnen med plåten och någonstans runt 10-12 minuter tills de har fått fin färg. Man får hålla lite utkik helt enkelt. Och så ut med dem så de får svalna lite. Sen brukar jag fylla mina frallor med det som finns hemma såklart. Men gärna lite sallad, gröna blad, spenat, lite kalkon eller rökt skinka. Och så någon avokado och lite paprika. Då blir det toppen. Som uppladdningsmål. Och vill ni få en liten bild av hur den här goda frallan ser ut, så ser den ut så här. Och den ska jag mumsa på alldeles strax, tänkte jag. Men först så skulle jag vilja be er om att ni jättegärna får lämna en liten kommentar här om vad just ni önskar veta mer om när det gäller kost och träning. Så lovar jag att jag ska svara på era frågor i kommande sändningar. Så fram med allt ni undrar över så ska jag boosta er så mycket jag någonsin kan. Nu ska jag ta och njuta av min havrefralla och så önskar jag er en riktigt bra fortsättning på kvällen. Hej då!